väl matchar Sverige i den här spelformen. Även Finland. Ja, va. Inte lite på samma nivå. Nej, det kan vi hålla med om. Men de är bra i den spelformen och Sverige fortsätter att göra mål. Och det är 6-0 nu. Det är 6-0. Ja. Sverige fortsätter att leverera offensivt och läcker i Mäki i tvåmålsskydd, precis som Bystedt i den här matchen. Ja, här gör han precis det som vi såg i powerbreaket, det vill säga flyttar pucken, power drag release eller indragsskott. Gör han inte det, ja, men då får han inte igenom pucken genom den lettiska backen, men han flyttar den tillräckligt mycket i sidled där. Använder svikten i klubban. Och för en gång skull Rolovs med ett lite sämre ingripande, men alldeles oavsett, han har fortsatt att skjuta och skjuta och skjuta, och det är precis det han ska göra.